Jag tror det stod Falköping på den, inte det stod Falkenberg. Gott folk, välkomna tillbaka till en ny video här igen på kanalen. Känner ni igen den här bakgrunden där borta? Ja, det är nog väldigt många som gör det. Men vissa kanske inte gör det som inte har varit här innan. Jag har nämligen tagit mig till Ullared idag. Eller vi är här med några andra också. Men jag tänkte göra en liten video här idag också. För jag har ju aldrig gjort det innan. Så det kommer nog bli roligt. Och ska vi se vad klockan är just nu. Klockan är 20:12 är klockan nu. Så det har väl varit öppet i typ 3 timmar. För de öppnar klockan 7 redan. Så det är rätt tidigt. Men jag ska gå dit nu så ni får hänga med. Okej, jag är precis inne här nu i varuhuset. Och det är sjukt mycket folk här idag. Och det visste jag inte att det skulle vara. Men det var det tydligen idag. Men det är väl nog bara för att folk börjar skolan nu nästa vecka och det. Så är det väl att de måste fixa lite saker för skolbanan och det också. Typ lite nya saker och det. Men jag går runt och kikar lite här och det. Så får vi se om jag hittar någonting. Men jag kommer inte filma det så jättemycket. Men jag går runt här lite och det. Så får vi se vad som händer. Gott folk, jag sitter nu här på, vet du det, vad är det här istället heter nu igen? Sportbaran här på Gekos. Ja, det är typ en sån där café de har där man kan typ köpa typ mackor och lite annat. Men jag har bara tagit lite vatten här för jag kände att jag blev lite törstig här. För det är rätt varmt här inne också. Eller det kanske inte många som tycker det, men jag tycker det är det. Så jag kände att jag behövde något att dricka. Men jag ska sitta här nu ett tag i det. Och sen fortsätter jag väl att kolla runt efter någonting. För jag tänker någonting vill jag nog handla i alla fall. Men jag ska sitta här nu en stund så ser vi vad som händer sen. Sådär, då var jag färdighandlad nu då. Och det blev lite saker här. Ja, det blev mest typ chips och det. Och då kanske ni kommer tänka att varför åker jag ändå till Gekos för att köpa just sånt? Jo, enkla svaret på den frågan är för att det är mycket billigare här. Eller typ allt är billigt här. Men jag står vet du, i kö nu så ska jag betala för grejerna. Och sen kanske jag går in här sen igen. Vi får se om jag hittar något mer. Men annars så ska vi nog bara gå och käka sen. Så där, då har vi precis varit och lämnat varuhuset nu då. Eller vi är fortfarande här, vi är fortfarande på varuhuset. Men vi är inte inne, vi är utanför nu. Men vi ska gå och käka lite nu då. Och jag tänkte vi drar nog till Burger King. För det blir nog lättast. Fast det finns ju jättemycket saker här man kan testa. Men vi tar Burger King för det är nog godast här. Ja, och jag har nog aldrig ätit. Det är typ bara Burger King jag har käkat på när jag har varit här på Ullared. Men vi ska gå dit nu så får vi se vad som händer sen. Sen kommer vi nog åka hem sen.
Så där, då har vi precis varit och käkat nu då. Och det blev Sibylla istället. För vi var lite mer sugna på det. Men det var rätt gott där. Eller det var lite godare än Burger King faktiskt. För det fanns lite olika alternativ man kunde käka ta där. Men det gick att äta. Riktigt gött var det. Men jag tänkte nu ta och avsluta den här videon. Så vill ni se mer såna här videos när jag åker till olika ställen, så skriv det nere i kommentarerna. Och sen lämna gärna en tumme upp. Och sen prenumerera. Och sen glöm inte att trycka på den här ringklockan, så att ni får en notis när det kommer upp en ny video. Så ses vi nog helt enkelt i nästa video. Ha det bra, gott folk. Hej då.